du 1, 2, 3, 4, 5, 6 böcker. Så. Så vi kan göra lite fler hacker. Så. Då behöver vi lite pinnar. Bra. Mm. Här har vi två gånger. Hmm. Oj. Uff. Damn creeper. Jag tror inte att jag ledde dem i alla fall till... Oh no! Another one. Oh. You destroy so much. Okej, spännande. Den vill jag gå upp. Men jag vill ha den hacka först, för den här är nästan död. Aha. Så, jag kan lägga här upp också så vi inte blir surprisade. Ja, just det. Den kommer inte räcka så många. Noll. Där. Okej. Okay. Let's go back. Så vi kan göra en hacka. Så. Snyggt. Så. Yeah, we got a new one. Snyggt, något. Ta dig med. Och dig med. Let's go up. We have some goodies here. Ja, jag har lite mer kol här nu. Får man hur mycket vi har kvar på den här lilla grottan att undersöka. Det där var ju osmart. Jag ska sätta en komma mot mig där. Ja, jag var inte redo för gravel där. Det kan jag lugnt säga. It took me by surprise. Så. Ja, var det något mer? Nej, jag tänkte det här för mig, det var något mer. Det ultimata nu borde jag hitta en övergiven gruva. Då kan jag säga att då är vi fast här någon timme till. Utan tvekan. Utan tvekan. Oh. A friend? Okej. Okay. Får se. Han dyker upp. Kommer att störa mig mitt i the mining här. Här får man se om man kommer. No backstabbing här inte. Okej. Okay. Den är klar. Var vi klara här va? Nej just det, vi hade lite. Just det, vi hade lite här uppe. Inte varit. Jag kan täppa till. Så, se om det finns någonting. Dolt under vattnet. Ja, det fanns det ju. Skulle kunna gömma den med en liten vattenfors, va? Nej. Ah, börjar få en hel del stacks med kol nu, måste jag säga.
Thank you. Det är ingen mer kvar här va? Nej. Ingen mer där. Nej. Ibland brukar man missa när man springer. Det är ju där uppe. Opsa. Gotcha. Ingen benmjöl fortfarande. Vad händer med dem nu? Har de slutat droppa benmjöl? Eller ben, förlåt, inte benmjöl. Benmjöl, men ben. Vi gör en väg upp här så vi kan komma. Så, bra. Här var det stort. Här var det guld. Här var det väldigt stort. Så. Oh, guld och järn. Under vattnet såklart. Minecraft-hemlighet. Dölj mineraler under vatten. Från vägg. Eller, men icke så icke. Jag har varit med förut. Så. Vart hade vi också? Vi provar att käka lite cooked mutton först. Så, här var det inget mer. Då kan vi ta kolen i alla fall. Ooh, level 20. Nackdelen är att det dröjer ett tag innan jag kommer hitta en, kunna ha en enchanted table. Tror jag. Så att, ja, det handlar väl om att överleva tills jag fått alla ingredienser. Så, lite järn. Så, bye bye. Så, alltså kommer jag säkert komma någon där. Alltså nu hör jag flera ropa mitt namn här. Men ja. Så att det är någonting här i närheten. Lite mer kol. Minst två stycken har jag. Frågan bara om de är så pass tillgängliga som kommer åt. Ja, titta, titta, där är jag ju. Så är det. Where is your friend? Friend. Där, titta. Åh, oh, jag sa ju minst två. Gotcha. Ni störde mig. Jag håller på att plocka lite kol här. Så. Ja. Två till. Åh, en villager zombie. Tyvärr, jag måste döda dig. Jag har inte säkert omvandlat dig ännu. Åh, so sad. Så tråkigt då.
Inte kunna rädda village zombiesen. Ja. Så. Och nu börjar vi bli snart fullt i vår inventory, så vi som snart säga adjö för den här resan. Jag undrar vad det där ljudet är. Vad det betyder. Det är typ alltid när man är i en grotta som det hörs. Så. Jag tror det är ingen mer här, va? Just det, vi har inte varit där uppe. Okej, det här blir sista. Sen får vi faktiskt be oss upp. Helt enkelt. Hoppningsvis så stöter vi inte på någonting hemskt. Oh, det gjorde vi visst det. First monster spawner. Okej, vad får vi? Lite vete, lite wheat, en saddle, en string, en bucket. Ja. Nu ska vi se, vi ska slänga bort lite den första. Jag har lite för mycket unnecessary stuff på mig här. Nu ska vi se. Andesite. Cobblestone behöver vi inte ha så mycket av. Så. Och inte dirt heller. Så. Let's go back. Okej. Så vi... Lite järn också. Hade en till, ja, det. Så. Det är en fråga sen. Vad kan vi göra med... Den här sen. Först och främst ska jag ta allt det här i alla fall. Kistan tar jag också med mig. Så. Ah, nice. Jag ser, den här grottan är ju riktigt bra. Hade det varit skeleton spawner så hade det varit liksom ännu mer jackpot. Men vi tar vad vi får, eller hur? Första monster spawner. Ska vi kunna utnyttja. Så. Där. I'll be back. Se, jag såg lite järn där uppe i sig. Ah! No, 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 no. Water. Det var inte riktigt det jag ville.
Is it ocean or something? Okay. Ja, jag ser det här i alla fall. Trött alla facklar var. Inte var på golvet i alla fall. Okej. Så. Snyggt. Något. Den knuffade iväg mig. Okej. Så. Okej. Det här är bra att veta. Det är en vattengrej där uppe. Okej, så. Det här hjärnan vill jag ha med mig tillbaka. All right. Här kommer en nice spawner också. Nu ska vi bege er tillbaka, för nu har vi massa grejer här. Ja, just det, så ska vi ner här, ja. Upp dit. Och då var det ju på den sidan som det var spanen där uppe, ja. Ja, nice, nice. Ska vi hit bort? Wee! Det finns ju massa järn och grejer där uppe, men ja. Sen är frågan sen. Jag är lite sugen på att gå upp här. Bara för att markera att det faktiskt är en öppning. Sen får vi göra, vad heter det? Ah, det är som jag sa jag gjorde. Okej. Vad skulle jag ha gjort där? Ja, vi fortsätter här. Ursäkta mig, men det var inte riktigt så där jag tänkte, va? What? Yeah, I see the light. Så. Då vet vi, ner för där så kommer vi ner. Och så upp där borta spanar. Nice. Där också. Men nu har vi en massa grejer. Nu ska vi be oss hem. Den här vägen börjar känna igen. The lava room. Och så ska vi upp här. Jag får snöja till här sen. Just nu så är det ju lite Minecraft-ish. Så här man gör för att komma till olika ställen, helt enkelt, eller hur? Åh, jag vill ha lite av sånt här med mig också upp. Så. Så vi vill upp där, va? Aha. Sorry, Mira. Varför nära kanten? Sen den här. Nu ska vi upp här. Och vad tror du? Det är ju klart det är natt när jag kommer upp. Jag slår aldrig fel. Och en creeper! Yes, I got him. Hoppas jag är ingen kompis. Nej. De brukar kunna vara två. Ah, jag har full inventory så jag ska inte börja göra lite grejer. Oh! You, come a little away from my house. Var
till, nej. Snabbt in i huset. Inte tid. Hålla på och leka med creepers. Så. Så har vi lite stabs nu då. Ja, vi tar väl lite mer järn helt enkelt. Fyller på lite kol. Nu börjar jag ju bli fullt här. Jag skulle behöva... Jag hade en kista. Den kistan... Vad skulle jag lägga dig då? Jag skulle kunna lägga dig... Där, då kan jag få bara öppna. Ja, men det är bra. Smackar vi in lite... Kol där. Där. Oj, se. Vad ska jag... Oj. Snyggt. Och där kan vi flytta över. Som värdesaker. Där flyttar vi bort. Ta allt sånt här. Onar till att börja med. Oh, en pil också. När vi tar med. Så. Lite mat. Ja. Ah. Kol. Järn. Diamonds. Diamonds kommer vi ta innan vi fyller upp. Så tar så. Sen så. Alright. Det börjar bli lite mineraler ändå, eller hur? Massa kol. Jag har 1, 2, 3, 4, 5. 5 stacks med kol i alla fall. Sen har jag lite grann i ugnen. 50 järn tillsammans med de här. Oh, över 100 järn. Oj, oj, oj. Ja. Resources är inga problem. Sägs, känns det som. Sen så bara fortfarande fylla på med lite mer med maten. Det blir ju bara några brödbitar liksom. Det blir man inte mätt på. Eller hur? Mm. Ska vi gå och fixa det under tiden som den där är på. Okej. Here I come. Ja, det är några kvar. Vänta, vi fixar våra reeds. Våra sockerrör först. Och som säger, det är ju bara tre höga. Så det var det där, var där borta som var fyra. Vag, eller vad? Så, 34 sockerrör bara på det där. Mm. Helt okej, okay, helt okej. Okay. Mm. Oh, sorry, Mira, för att jag hoppade på dig. Så, där tar vi. Men den där går att göra så med. Det gör den nog. Den är till nära vattnet. Så. Och gör den där också då. Så. Ja, tar vi dig också när vi ändå håller på. Där. Och dig i hörnet också. Så. Det börjar likna lite. Sen kan vi säkert göra mer rader. Utnyttja vattnet lite mer effektivt här. Men vi börjar så. Så bygger vi upp en liten fin farm där. Vetefarm. Så. Börjar få lite socker här. Just det. Så. Hur mycket räcker det där till? 5 bröd. Börjar få lite ihop i alla fall, lite matmässigt. Där har vi 22 i level också. 51, ja. Inte illa, inte illa. Ja,